Välkomna tillbaka till Let's Fish Movies julkalender. Det här är avsnitt nummer 2 och det betyder andra advent. Så jag tycker att det tänder ljus nummer 2. Jävla skit! Fan, slockna! Gör det helt. Till slut så kom det ju. Jajamän. Och idag tänkte jag prata om två gamla minnen från våra tidigare klipp. Så vill du börja, Fredrik? Det kan jag göra. Och apropå timing, som det blev lite här nu. Att det är svårt att tajma med en kamera och precis det man ska hålla på med. Men mitt minne, det är från Jämtland. Vi hade fantastiskt fiske där. Det var roligt, det var spännande, det var läskigt. Det var väldigt många känslor som blandades in där. Och mitt minne, det handlar ju faktiskt om att det tajmar ganska bra med att ha kameran igång. Och jag tycker att vi tar och tittar på vad som hände. Fast du satte typ mittemot, du gjorde så här. Ja, men jag kände ju bara en pick. Sådär. Du gjorde så här. Ja, men det... Jag kände ju bara en pick. Sådär. Vad sjukt. Fy fan, det var sjukt. Fy fan, det var sjukt. Ja, det var inte mitt minne här, men jag vill bara avbryta det säga. Men det är ju inte de största fiskarna än, så är de sjukaste minnena. Men det här, aj, fy fan vad jag skrattat åt det här. Ja, det där är roligt. Den tajmingen, att få med det och den känslan. Ja, det var sjukt. Det var riktigt roligt. Men Linus, var du på minne? Jo, jag har ett minne. Det här lär du också minnas, tror jag. Ja. Det var nog snart över ett år sedan, tror jag. Och det var, jag hade vunnit den första dollarstore-challengen över dig. Mm. Och straffet var att man fick köpa kläder till den andra som skulle ha på sig nästkommande film. Och det gjorde jag. Mm. Det kan man säga. Och det var väldigt roligt. Så jag tycker vi kikar på det också. Nu ska Fredrik få sin outfit för dagen. Så vi börjar först med en peruk. Nej! Åh, fy fan vad vacker. Ja. Nummer 2. Ett par guldhandskar. Oj. De här ska vara på hela dagen. Hela dagen. Även om jag tar fisken. Jajamän. Oj, vad för guldhandskar. Nummer... Nej. Som ni såg i butiken, som jag hittade hängande där, ska han ha på sig den här också. Kommer nog klä honom. Den här ska du få också. Sen så skulle det regna idag också. Och då köpte jag ju sån här. Men nu ser det ut att vara sol, men han får på sig det då, tycker jag. Det här är dock en paraplyhatt då, så ifall det regnar så kan du ha den här på huvudet. Så den här ska jag också ha. Riktigt tung alltså. Så om du går och byter om så finns jag den sista i båten. Ja, men gör det. Vad tycker du, Fredrik? Alltså, jag är ju jättenöjd. Det känns bra. Jag har guldhandskar, håret, finkammat. Ja. Jag klarar mig från regnet. Solen skiner. Så att det här, det kan inte... Nej, så då får jag önska dig lycka till i dagens tävling. Jajamän. Ja, vad säger man? Ja, det är vackert. Det är så vackert. Det är förnedrings-tv på hög nivå. Men har man förlorat en fisketävling, då får man ju... stå för det också och ta straffen. Det var sjukt roligt faktiskt. Och Frick var så jävla positiv också. Ja, men alltså det här är bra, säger han. Ja, guldhandskarna är på, så att det var skönt att han var positiv i alla fall. Och det var en sjukt rolig dag. Ja. Jag älskar att hatten blåste av också sen i vattnet. Ja, det gjorde det. Så det var riktigt roligt. Mm. Och det är lite det vi uppskattar väldigt mycket när ni kommer med bra förslag om olika straff vi kan ha i våra utmaningar. Så att, stort tack till er faktiskt som ger oss bra tips på vad vi ska ha. Men den här dagen innehåller väl en liten julklapp också? Det tror jag, va? Ska vi ta och kika på vad det är? Kika. Och i dagens julklapp så innehåller det faktiskt en riktigt snygg t-shirt med våran logga på. Jajamän. Samt 3 hårbeten till abborre, McKelly, 9 cm, nej,
7 centimeter, jag skojar, 9 gram. Jag bara, gör färdigt. Samt, jag kan inte hålla i alla samtidigt, 5 stora i 17 och 14 centimeter. Man de här då? Ja, det gör man. Man går ner och skriver sitt bästa fiskeminne. Sen väljer vi ut någon av er som har ett bra minne. Mm. Och glöm inte att skriva er Instagram eller era mail så att vi kan nå er för att dra vinnare. Och vinnaren dras då tredje advent. Mm. På det här. Jajamän. Så fram till dess, ta hand om varandra. Ha det bäst. Let's fish. Nu ska Fredrik få sin outfit för dagen. Så vi börjar först med en peruk. Nej. Åh, fy fan vad vackert. Ja. Nummer 2. Ett par guldhandskar. Oj, oj. De här ska vara på hela dagen. Hela dagen. Även om jag tar fisken. Jajamän. Oj, vad för guldhandskar. Nummer... Nej. Som ni såg i butiken, som jag hittade hängande där. Ska han ha på sig den här också. Kommer nog klä honom. Den här ska du få också. Sen så skulle det regna idag också, och då köpte jag ju en sån här. Men nu ser det ut att vara med sol, men han får på sig det då tycker jag. Det här är dock en paraplyhatt då, så ifall det regnar så kan han ha den här på huvudet. Tung. Så den här ska jag också ha. Riktigt tung alltså. Så om du går och byter om så finns jag den sista i båten. Ja, men gör det.